välkomna till Jaktgalan 2024. Dags för nästa kategori som är årets jakthundsuppfödare. Och för att få fram duktiga hundar till både jakt och eftersök som är friska och sociala individer så krävs det såklart duktiga uppfödare. De som gör jobbet bakom de här härliga jakthundsindividerna vi får fram. Och i året, i den här kategorin så har de nominerade varit Goldrevs kennel, Illvrålets kennel, Båthällans kennel, Solberry Bays kennel och Ryrskogens kennel. En mycket stor applåd för alla de nominerade kennlarna. Och som då visades i förra veckans införavsnitt så berättade då Katarina att de två finalisterna blev Solberry Bays kennel och Båthällans kennel som sitter borta i studion. En stor applåd! Ja, vem vill du börja med och grilla? Ja, men vi kan börja med Jonas. Du presenterar dig. Ja, Jonas Gris som heter jag. Båthällans kennel. Håller på med drever. Primärt har väl haft några jämthundskullar också. Ja. Ser väl ut. Vad ska man tänka på för att få en bra drever? Det är ju alltså allmogens jakthund egentligen som man ser det många gånger. Ja, jag satsar ju stenhårt på allroundhund och så ska de ju självklart vara bra på viltspår. Och vara bra på viltspår är att de ska ha en lugnt spårsätt i min värld och att de inte slarvar. Fan, jag blir nervös, ja. Ja, det är väl lite grann av mig. Jag började ju för ett tag sedan 98 och var i Svenska Dreveklubben i Avelskommittén i många år med Anders Andersson här från Hudiksvall och Kjell Andersson från Uppsala som var genetikspecialist. Så. Mm. Så det är ett långvarigt arbete med andra ord som ja, har lett fram till att du sitter här i soffan idag? Det skulle jag nog vilja påstå. Mm. Ja, då kan vi presentera Lottie, eller du kan presentera dig rättare sagt. Ja, tack. Hej. Lotte Lydeking heter jag och jag driver en kennel som heter inte Solberry Bay utan Slowberry Bay. Men det är nära så det går bra ändå. Och jag har fött upp västsibirsk lajka, vaktelhund och jaktretriever. Och framförallt på jaktretriever-sidan så är det labrador. Mm. Du är ganska bred i din uppfödning med andra ord. Ja, det kan man ju tycka. Men jag har mitt ursprung i jakten. Och eftersom att jag är väldigt intresserad av jakthundar och hur jakthundar ska jobba. Så kan man säga att min avel är baserad på att alla olika jakttyper behöver olika typer av hundar. Så att de hundar som jag föder upp, det är egentligen hundar som ska passa för olika typer av jakt. Så det finns hundar som kan ställa vilt. Det finns kortdrivande hundar som kan sätta fart på vilt. Och sen finns det hundar som kan användas i samband med fågeljakt. Mm. Framförallt, men naturligtvis även viltspår och annat. Mm. Så. Om du då skulle ha en bra apportör eller den delen, hur skulle du beskriva den hunden? En bra rapportör. Ja. Eller hur väljer du ut liksom ditt avelsmaterial för att få fram det resultatet du har kommit till? Ja, alltså, jag tror att alla seriösa uppfödare de utgår ifrån en typ av hund som de själv tycker är en bra hund till den jakt som man ska bedriva. För min del så vill jag ha en hund som är, jag vill att den ska ha stor jaktlust. Men den ska även utvisa en god portion samarbetsvilja. Den ska förstås vara helt tyst. Den ska vara driven. Den ska kunna jobba självständigt. Ta egna initiativ. Utan att för den delen strunta helt i mig när vi är i skogen. Eftersom vi är där gemensamt. Så det tycker jag är väldigt viktigt om man ska ha en bra amatör. Den måste kunna jobba både på det den har sett själv. Men den måste också kunna jobba på direktiv på det den inte har sett själv. Det är viktigt. När det gäller eftersök just är fågel. Mm. Tack så mycket. Härligt. Stort lycka till er båda, Jonas och Lotte. Ni på scenen, har ni
Är ni redo att presentera? Ja, vi är väldigt redo här. Här står jag tillsammans med Katarina från Svedea. Det är ju snyggt namn du har, tänker jag. Tack. Ja. Hör du, de, ja. Hör du, det är ju så, vinnaren kommer ju få ett diplom, såklart, ifrån oss. Men vad får de ifrån er? Ett års gratis hundförsäkring. Ah, det är ju underbart, va? Ja. Ja. Det känns som att det är dags nu. Vill ni veta? Är ni spända borta, eller? Nej, de har inte tid. De håller på med allt annat. Men då, vi kör då. Och det jag vill säga först också, att det är stor respekt för det jobbet som båda uppfödarna gör, för alla uppfödare, att ta fram sunda, friska, glada, arbetsdugliga jakthundar i Sverige. Instämmer. Okej. Årets jakthundsuppfödare. Priset i kategorin Årets jakthundsuppfödare går till en mycket seriös och ambitiös uppfödare som producerar friska och trevliga hundar, väl anpassade för jakt. Denna uppfödare öppnar dörrar för såväl nya som gamla jaktintresserade hundägare samt är en fin förebild innan uppfödare Sverige. Årets vinnare tar ett stort ansvar för att hjälpa sina valpköpare med träning och stöd och delar gärna med sig av erfarenheter och sina kunskaper. Priset i kategorin Årets jakthundsuppfödare 2024 går till Lotte Lydeking och Slowey Kennel. Kom, stå med mig. Välkommen upp, Lotte. Nu ska du få lite priser från Katarina. Härligt. Får jag låna dig lite, Lotte? Absolut. Hur känns det exakt just nu? Det känns... Får man säga det? Men det känns fantastiskt. Det får man såklart säga. Ja, det får man säga. Det känns jätteroligt. Och jag vill faktiskt rikta också ett grattis till min... Nu försvann det, men jag vill rikta ett grattis till min kollega här nere. Vi har pratat ganska mycket om det här med att föta upp rasrena hundar. Och vi brinner för det bägge två. Så att du är lika stor vinnare idag. Grattis! Hörrni, tusen tack för att ni har fått vara med, eller för att ni ville vara med oss här på Jaktgalan 2024. Men nu är det dags för partaj och då släcker vi kameran. Tack och hej. Tack så mycket. Tack. Tack så mycket. Tack. Jaktgalan 2024 arrangeras av tidningen Allt om jakt och vapen i samarbete med Svenska Kennelklubben. Huvudsponsorer är Garmin och Borkenby. Vinstsponsorer är Prima Hundfoder, Svedea, Fodax Foder, Weidmann Jaktresor, P4H, Browning, Remsle of Sweden och MimSafe.